축배를 드는 순간 전화가 울렸습니다. Vem kommer det här? Ingen aning. Ska lilla mamma hålla tal? Ja, äntligen. 카린의 어머니가 연단에 섰습니다. Kära vänner och kollegor. Ja, tyvärr så blir det inget långt, men min position inom koncernen, nyckelpersonerna på Heders advokatbyrå. 어머니 연설이 울려 퍼지는 동안 전화기가 다시 울렸습니다. 습격, 무언가가 잘못되고 있었습니다. 같은 시각, 파티장에서는 아무것도 모른 채 건배가 이어지고 있었습니다. Och styrelsen och Stenshuvud's vägnar, skål. Skål och grattis på 10-årsdagen. 건배 소리와 비명이 교차했습니다. 축제와 비극이 같은 밤에. Ja, må de leva ut i hund. 파티장에서는 만세가 울려 퍼졌고 쿵스올맨의 거리에서는 피가 흐르고 있었습니다. Ett fyrfaldigt leverbröd. 만세가 4번 울리는 동안 사이렌이 울렸습니다. 파티의 음악 위로 지난밤 헤데르 10주년 파티가 열리고 있었습니다. 축배와 연설이 오가는 동안 야니의 세계는 무너지고 있었죠. Skillnaden är väl att vi nu åtminstone kan tala öppet om som vi får utstå för att vi har valt att sitta på de svaga. Det är inte själva verket så att du hela tiden var fullt medveten om Hon sa att de var 18. Kommer få någon fem. En person till stöd för vår sak som har uppgifter i ärendet. På med en jättestor grej. Du tror att det kan ha något med vårt mål att göra? Ja. 만세가 울려 퍼지는 그 순간 모든 것이 바뀌었습니다. 야니의 남친이 쿵스올맨에서 습격당했습니다. 그리고 그것은 시작에 불과했죠. Vi är på väg till akuten nu. Ja, bra. Då ses vi där. 급히 달려온 카린. 그곳에서 믿을 수 없는 소식을 들었죠. Karin, polisen möter upp oss där. Har du sagt något mer om vad som hände? Nej. 경찰이 찾아온 건 야니 때문이 아니었습니다. 이사벨 때문이었죠. 그 밤 야니에게 전화가 왔습니다. 하지만 엘린이 들은 것보다 더 끔찍한 소식이었죠. Jenny. Hallå? Jag hör inte vad du säger. Prata högre. Vad är det som har hänt? Varför sitter du här? Prata med mig. Vad är det som har hänt? Vad fan har du på dig? 뭔 짓을 한 거야? 그 질문의 답은 이들의 세계를 완전히 뒤흔들게 됩니다. Vad hände med Isabelle? Hon blev attackerad och vi körde henne till akuten. Vad fan har du gjort? Han är död. 이사벨은 응급실에 실려왔습니다. Se. 그리고 헤데르 팀은 곧바로 병원으로 향했죠. Kan det vara Colin Lindy som har gjort det? Det var det första jag kollade upp. Han tog tåget till Oslo, nattåget, och kom fram för en halvtimme sedan. 콜린 린드는 아니었습니다. 그렇다면 이사벨에게 무슨 일이 있었던 걸까요? Kan ju vara en ny sexuell kontakt som har gått snett. Hon sa att hon mördade någon. 경찰이 이사벨과의 면담을 요청했습니다. Polisen vill gärna prata med nu. 의사로부터 이사벨의 상태를 듣게 된 카린. Inte så bra. Jag kommer skicka henne till röntgen för att utesluta skallskador och inre Finns det blöd. tecken på våldtäkt? Finns det en anmälan för det? Nej, men jag misstänker att det kan vara det. Okej, jag får be en sköterska från AV komma och göra alla prov. 성폭행 의심, 두개골 손상 확인, 내부 출혈. 이사벨의 몸이 말하고 있었습니다. 그 밤에 무슨 일이 있었는지. Det här är inte vår sak längre nog. Fast nu tar de ju ett rape kit. Hon säger att hon har begått ett mord. Det var nödvärnsexcess. Det vet vi ju ingenting om. 살인. 이사벨이 누군가를 죽였습니다. 법정에서 떨리는 목소리로 증언하던 그 소녀가. Vi har ingen aning om vad som har hänt. Nell, det är väl klart Isabelle inte förvandlas till en mördare över en natt. Hon behöver inte oss längre. Hon behöver en försvarsadvokat. 변호사가 필요하다. 하지만 카린은 이사벨을 포기할 수 없었습니다. 같은 시각 야니는 전혀 다른 문제에 직면해 있었습니다. Fullt med meddelanden från mig i den. Bilder också, kanske till och med. Jag fick panik. Akta så det inte kommer blod på bilen. Om Matteo får reda på det här så är jag körd. Och dina telefoner? Jag slängde burnern om det är det du undrar. Bra. 본 증거인멸, 피 묻은 옷. 야니는 무언가를 숨기고 있었습니다. 그것도 아주 큰 무언가를. Den andra kan jag rensa. Sen vill jag ta hem dina kläder så jag kan bränna dem. Tror du att det är Isabelle som... Jenny, var är Matteo? Han har jour. Fan också, vi skulle behövt honom nu. Är du inte klok? Jag sa ju precis att han inte får veta något. Vi ska till polisen. Det går inte. Jag har smitit från brottsplatsen med offrets blod och DNA över hela jävla mig. Om jag hamnar i en utredning så hamnar Heder också i den utredningen och då är risken jävligt stor att de hittar något som vi inte vill att de ska hitta. 헤데르까지 끌려 들어간다. 숨기고 싶은 것을 찾아낸다. 야니의 말 속에는 이사벨 사건보다 더 깊은 비밀이 있었습니다. Det är preskriberat nu. Om de hittar det, vilket de kommer att göra om de gräver lite, tror att de kommer att vara tysta då. Vad pratar du om? När det kommer ut vad vi har gjort, då kommer drevet gå. Vi kommer bli dömda i alla fall och Heder kommer inte existera längre. Vet du vad, det skiter jag i. Du skiter i vad David och Ada kommer tycka. 다비드와 아다. 가족의 이름이 나온 순간 엘리는 멈출 수밖에 없었습니다. 그리고 아침이 밝았습니다. 밤새 벌어진 일들의 진상이 하나씩 드러나기 시작했죠. Det här är så jävla sjukt. Tänk om det är så att Isabelle har mördat sig. Måste ringa Nor. Hon får inte lägga ut något på Instagram. Vet ni något om hennes dag efter rättegången? 이사벨이 살인 혐의로 긴급 체포되었다는 소식은 헤데르 전체를 뒤흔들었습니다. Jag vet att ni företräder henne, men varför tror ni att hon kom till just det? Därför att vi företräder henne. 엑스레이 결과가 나왔습니다. Jag har fått svaren från röntgen nu i alla fall. Och lyckligtvis var det ingen skallskada. Däremot så har hon en stor inre blödning i bröstkorgen och i höger ljumske. 두개골은 괜찮았지만 흉부와 서해부의 내부 출혈,
이사벨은 싸운 게 아니라 당한 겁니다. Och rape kit till NFC. Resultatet kommer om några dagar. Hon har en del kraftiga rodnader i underlivet. Och får ni spår av sperma. Det i sig är ju inget säkert tecken på våldtäkt. Vi är fullt medvetna om det. Jag var så jävla trött på det. 병의 흔적과 찰과상. 하지만 법적으로는 증거가 아니라는 말. 카린은 이 현실이 지겨웠습니다. Hej Karin, det är jag. Ring mig på en gång när du hör det här. Hej. 병원 밖에는 이미 기자들이 몰려와 있었습니다. Kommer Heder att fortsätta företräda? Jag har bett om våran hjälp så självklart kommer jag att företräda henne. 누르가 카린에게 충격적인 소식을 전했죠. Fan, kan de redan vara här? Någon som får 1000 spänn för att skvallra till Aftonbladet. 기자들의 질문은 더욱 날카로워졌습니다. Har man kunnat fastställa vem det är hon behövt försvara sig mot? Nu vet vi inte ens om det har begåtts. Ni vet alltså inte om det har journalisten Kristoffer Alexander som knivhöggs nu i natt? 이사벨이 긴급 체포되었고 피해자의 신원이 확인되었습니다. Vi får återkomma med ta del av polisens förundersökning. Vi återkommer, tack. Isabella är erkänd. Hon är anhållen. Det var jag. 세호, 카린이 믿었던 기자, 성매매 조직 자료를 넘겨주겠다던 바로 그 사람이 이사벨에게 죽었습니다. Elin, du får knäcka CAs mobil så går jag och Karin på 24/8-förhöret. En snabb analys har jämfört blod med Kristoffer Alexanders blod. Sagt att det var jag. 제가 했다고요. 이사벨은 인정했습니다. 하지만 왜 그랬는지 아직 아무도 몰랐죠. Läkaren har berättat att de har hittat sperma i Isabella. Du och Kristoffer sex den kvällen. Sex. Hon blev våldtagen. Hon försvarade sig. 강간당한 거예요. 자기 몸을 지킨 거라고요. 이사벨의 그 한마디가 조사실을 관통했습니다. Jag förstår att du har mycket att säga om det här, men vi måste höra på vad Isabella har att säga också. Var det så, Isabel? Vi har fått förtur i kön på NFC. Vi har svar snart ändå. Fattar inte vad jag säger. Fattar inte att du duktiga jävla journalister våldtog mig. Jag försvarade mig. Han sa att han ville prata om rättegången och göra en intervju, men egentligen så ville han ville bara. Jag bara kunde inte ta det en gång till. 다시 한 번 더 당할 순 없었다. 콜린님들에게 당하고 이번에는 기자에게까지. 이사벨은 자신을 지킨 겁니다. 하지만 카린의 머릿속에는 다른 의문이 맴돌고 있었습니다. 세호가 정말 그런 사람이었을까? Det verkar inte klokt att han skulle be dig komma och hämta material och sen våldta Isabel. Hon ljuger, så jag skulle aldrig våldta någon. Du sa att han berättade någonting om någon sexring. Jag får inte ihop det. Jag fattar inte varför Isabel var hemma hos Sea. Men vad fan gjorde hon där? 이사벨이 왜 세호의 집에 있었을까? 인터뷰라고 했지만 둘 사이에 접점은 없었습니다. 누군가가 연결해준 게 아니라면. Lyssna nu på mig. Hur kommunicerade du och Sea när ni inte ville att Matteo skulle veta någonting? Vi skickade små meddelanden till... 운동앱으로 연락했다. 마테오에게 들키지 않기 위해 카린은 이사벨과 세호의 연결고리를 찾기 시작했습니다. 그리고 세호의 폰이 열쇠였죠. Här är hans mobil, se om du kan hitta något. Är du inte klok? Har du tagit mer bevismaterial från brottsplatsen? Radera all vår kommunikation också. Jag måste ha en kod. 1972, Watergate, var hans favoritskandal. Eller det var det han hade förut i alla fall. 워터게이트, 세호가 좋아하던 스캔들의 연도. 하지만 비밀번호는 열리지 않았습니다. Du behöver inte ha handskar på den när du använder den där. För den lär ju aldrig dyka upp i utredningen. I så fall hamnar vi ju riktigt i skiten. Jag vet det. Det funkar inte. 세호의 폰에는 6자리 잠금이 걸려 있었습니다. 그 안에 성매매 조직의 모든 증거가 있을 수도 있었죠. Det är Norna Vidig. Det verkar vara en sexsiffrig kod. Det var tråkigt. Karin, Migrationsverket vill ha ett möte så snart som möjligt om Madonna. Okej, håll undan så mycket som det går idag. 일상은 멈추지 않았습니다. 이민 사건도 재판도 계속되었죠. 하지만 카린의 머릿속은 오직 하나였습니다. Varför skulle Isabel? Vi vet inte säkert att det var Sea. Jag har kollat upp det. Det finns inga andra mord i natt. Alltså jag har svårt att se att mens känner. 이사벨과 세호, 접점이 없는 두 사람. 하지만 둘 다 같은 밤에 같은 장소에 있었습니다. Vad är det? Vill du kliva av ett tag? Nej, inte en chans. Han verkar rädd när han ringde mig. Han ville ge mig en kopia på allt sitt material om en sexring som han höll på att gräva i. Han blev intresserad när jag sa att vi inte visste. Colin och Isabel kommunicerar med varandra. Kan Isabel vara inblandad i en sexring? 성매매 조직에 엮여 있을 수 있다. 이사벨은 단순한 피해자가 아니라 거대한 조직의 톱니바퀴 속에 있었던 겁니다. 진실은 세호의 폰 안에 있었습니다. 6자리 비밀번호. 그 벽을 넘어야 했죠. Jag ska träffa Åsa om en kvart och ska hjälpa mig att knäcka koden. Så lagar han den där jävla dörren. 오사, 경찰 기술부서 출신, 카린에게 남은 마지막 카드였습니다. 세호의 폰이 열리기를 기다리는 동안 야니는 다른 경로로 조직에 접근하기 시작했습니다. 마라를 찾아가기로 한 겁니다. Kan du fråga Marra om hon vet någonting om någon sexring som kommunicerar via någon app? Jag skulle behöva få tag på Isabels telefon, men det... Jag måste träffa Marre. Hur kom du in? Spelar väl ingen roll. Får jag träffa henne? Jag betalar dubbelt! Vincent, 2000. 마라를 만나기 위해 2,000 크로나를 냈습니다. 하지만 주어진 시간은 고작 3분이었죠. 3 minuter. Men vänta, vi sa ju 20! Marre. Lägg av. Kom, hej. Är du okej? 마라는 성매매 현장에 있었습니다. 3분 안에 핵심을 물어야 했죠. Hur ofta träffade du Sea? Några gånger. Betala mig för att intervjua till någon tidningsgrej. Inget annat? 인터뷰 대가로 돈을 줬다.
세호와 마라도 연결되어 있었습니다. Känner du till någon sexring som jobbar via appar? Inget för en sån som mig. Vadå, vad menar du? Man måste bli inbjuden, alltså få med. Ja, jag är för trash helt enkelt. 초대제 앱, 쓰레기 취급도 못 받는 사람들. 이 조직은 철저한 계급 구조로 운영되고 있었습니다. 마라와의 3분이 끝났습니다. 하지만 핵심 정보를 얻었죠. 앱, 초대제, 조직, 그리고 닛. Vad skulle du fråga om? Du vet en hel del om NEET-appen, eller hur? Vi pratade om det, de kommer liksom aldrig ta med dig. Men det är inte för mig, okej? Det är en tant på en advokatbyrå som fiskar pengar, men jag kan tipsa vidare. Vad vill han då? Vet allt om NEET. Skulle du kunna tänka dig, eller? Ja, jag är klar. Så. 닛, 초대제로 운영되는 성매매 앱. 이사벨과 콜린님들을 연결한 것도 이 앱이었을 가능성이 높았습니다. 그리고 마침내 오사가 움직였습니다. 세호의 폰을 열기 위해. Förlåt, jag blev inlåst på kontoret. Nej men på riktigt, jag blev inlåst i panikrummet. Jo. Jaha, vad skönt. Jag som var rädd att du hade börjat dricka igen. Ska vi ta oss över? Det vore gott. Säg att det finns en Zenfone 4 som jag behöver komma in i. Jag tittar bevis i ett sexbrottsmål. Du jobbar ju på polisen. Ja, fast jag är inte utredare. Jag jobbar på tekniska. Men det kanske finns någon där som skulle kunna hjälpa till. 오사는 고민했습니다. 경찰 내부에서 도움을 구하는 건 위험한 일이었으니까. 그리고 밤이 되었습니다. 마침내 돌파구가 열렸죠. Gör accessen uppe nu. 1, 8, 4, 5, 6, 3. Yes. Det funkar? Ja, det funkar. Du har inte fått... 세호의 폰이 열렸습니다. 성매매 조직의 증거가 그 안에 있었죠. Kom igen nu, ser jag. Ge mig något. 폰이 열린 순간 카리는 알았습니다. 이 안에 모든 답이 있다는 걸. 세호의 폰은 열렸지만 더 큰 문제가 남아 있었습니다. 야니가 폭탄을 터뜨렸죠. Vi får ta bort det här fallet. Ingen av oss borde jobba med det här fallet eller med Isabel. Vad har jag missat? Magkänslan. 직감이라고 했지만 야니는 뭔가 알고 있었습니다. 말하지 못하는 무언가를. Hon har sagt någonting som är sant. Allt styrker hennes berättelse. Men se, jag är ingen våldtäktsman. Jag känner honom för fan. 세호는 성폭행범이 아니라고. 그렇다면 그 밤에 진짜 무슨 일이 있었던 걸까요? Jag pratade med Marre och hon hade bara bra saker att säga om honom. Jag tror att det här handlar om någonting annat. Han var hotad. Men Isabel har ju varit på brottsplatsen i alla fall. Ja, men det är inte det jag säger. Hon har säkert varit där. Så det du menar är att det kan finnas en tredje part inblandad? Ja. 세호를 죽인 건 이사벨이 아닐 수도 있다는 뜻이었습니다. 누군가가 그 자리에 있었던 겁니다. Han sa att det här skulle röra om i toppskiktet. Tänk om det har gjort det. Du menar att den här sexringen skulle kunna innehålla prominenta personer? Ja. 최상위층 유력 인사들. 이건 단순한 성범죄가 아니었습니다. 스웨덴 권력의 핵심과 연결된 거대한 범죄였죠. Ja, om det skulle komma fram i förundersökningen så kommer ju polisen börja leta efter den som egentligen står bakom och Isabel går fri. Det finns ett alternativ till. Vi lägger ner. 계속할 것인가, 손을 뗄 것인가. 헤데르 팀 앞에 놓인 선택이었습니다. Janne hade berättat vem som har det här fallet. Har Matteo blivit befordrad? 마테오, 야니의 남편이자 이 사건의 담당 수사관. 그가 맡게 되었다는 건 헤데르에게 최악의 시나리오였습니다. Vi röstar. En hand upp. En hand upp för att vi fortsätter. Har ni glömt varför vi gör det vi gör? Om vi kan bevisa en tredje part så räddar vi både Isabel och Seas anseende. Okay. 이사벨을 구하고 세호의 명예를 지킨다. 할인인 한마디에 팀은 결심했습니다. 계속한다고. 하지만 밤이 되자 또 다른 균열이 생겼습니다. 마테오가 야니를 찾아온 겁니다. Janni, jag vet att du inte sover. Jag fattar inte hur du kunde göra så här mot mig. Att du lät mig tro att jag skulle kunna leda den här utredningen. Jag får mitt första egna fall och så går mördaren till heder. Vad fan är oddsen? Ja, eller jag visste inte hur jag skulle säga det. Alltså du ljög mig rätt upp i ansiktet istället. Jag tyckte inte att det kändes bra att säga det när Micke och Elin var där. Jag tycker ni ska kliva av och prata med de andra. Det är min tur. Ja, jag förstår hur du känner, men om målsäganden... Så har hon rätt till ert försvar. Jag är inte dum. Men det går att ändra. Prata med de andra och kliva av. Inte en chans. Det är inte så det funkar. Någon av oss kommer få kliva av vad som än händer. Ni får ett nytt fall imorgon. Inget ändras. Men för mig kommer det betyda att... Fan. 야니와 마테오, 남편이자 친구. 하지만 이제 서로 다른 편에 서게 되었습니다. 사건 한가운데서 카리는 또 다른 전선과 마주해야 했습니다. 어머니, 다비드였죠. Du drivs av ideal som jag inte har. Så är det bara. Man är ju riktigt orolig över vad du vill. Ja, Stenshuvud är ett familjeföretag och du är min familj, Karin. Jag har en stark önskan. Och det är att du börjar fördela din tid lite mer mellan Stenshuvud och Heder. Att du är här. Så säga en dag i veckan. Jag tänker inte ge upp Heder, mamma. Det är inte det jag ber dig om. 그때 엄마의 손에는 야누스 조각이 있었습니다. 두 개의 얼굴을 가진 신. Passande att du slår in Janus, guden med två ansikten. Ja, det är precis som här då. Utan Stenshuvud, ingenting. 두 개의 얼굴. 스탠스 후브드와 헤데르 엄마와 딸. 정의와 생존. 카리는 두 세계 사이에 서 있었습니다. 그리고 엄마의 진짜 제안이 나왔습니다. Men om du skulle äga någon procent av min andel, skulle du kunna plocka ut de pengarna? Och ge dem till dig, menar du? Ta dem själv. Så jag gillar ju båtar och nattsudd. Allt du behöver göra, det är att ta vårt parti vid röstningen. 보트와 밤낚시를 미끼로 투표권을 사려는 것이었습니다.
어머니마저 헤데를 무너뜨리려 하고 있었죠. 그리고 또 하나의 그림자가 다가오고 있었습니다. Jag har ju sett dig lite på avstånd sista tiden. Det var länge sedan vi fick sitta ner så här och bara prata du och jag. Ja, jag hörde att du var förbi kontoret. Jag hade vägarna förbi och ville säga hej bara. Vi? Nej tack, jag dricker inte. Du dricker när det passar dig. När det passar din image, du, det är halal som gäller. 부드러운 미소 뒤에 숨겨진 날카로움. 피에르는 누르를 시험하고 있었습니다. Så vad du haft för de sista 24 timmarna? Ja, inga uppdateringar, inga selfies, ingenting. Som du kanske redan vet av Sveriges mest anlitade målsägande biträden så jag har haft lite att stå i. Och nu är du försvarsadvokat också, har jag hört. Tar du notan? Isabel Andersson, stackars flicka. Ja, jag följde Colin Linderätt. Jag trodde verkligen att du hade den som en liten ask. Om du hade varit en av mina döttrar så ta dit den jäveln i hovrätten, är du snäll. 내 딸이었으면. 그 말에는 위로가 아닌 다른 무언가가 담겨 있었습니다. 피에르는 이 사건의 모든 것을 알고 있는 듯했죠. 다시 이사벨에게로 돌아왔습니다. 카린은 마지막 질문을 던져야 했죠. Jag har en viktig fråga till dig. Har du sett honom förut? Aldrig? Nej. Är du säker? Pierre Canon. Har du hört det namnet? 피에르 카르노. 카린이 그 이름을 꺼낸 순간 이사벨의 눈이 달라졌습니다. Du säger att du har dödat en person som har betytt väldigt mycket för mig och mina vänner. Jag vill att du berättar vad som hände. 이사벨은 대답하지 않았습니다. 하지만 침묵이 어떤 대답보다 많은 것을 말하고 있었죠. 세호의 폰이 열렸고 니트 앱의 실체가 드러나기 시작했습니다. 성매매 조직에 유력 인사들이 엮여 있다는 야니의 말이 현실이 되어가고 있었죠. 피에르 카르노, 축하 카드를 보냈던 그 이름, 그리고 이사벨 앞에 놓인 이름, 세호의 죽음, 이사벨의 체포, 니트 앱, 피에르의 그림자, 모든 실이 하나로 엮이기 시작했습니다. 그리고 카린은 깨달았습니다. 이건 재판이 아니라 전쟁이라는 걸. 콜린린드의 무죄, 이사회의 압박, 매매 조직의 그림자, 그리고 습격, 모든 것이 한꺼번에 무너지고 있었습니다. 하지만 카린은 알고 있었죠. 의지 있는 여자는 가만히 있지 않는다. 피에르 카르노의 꽃다발, 콜린린드의 미소, 쿵스 홀맨의 습격, 우연이었을까요? 카린은 그렇게 생각하지 않았습니다. 그날 밤 이후로 다시 아침이 올 거라는 걸 믿을 수 없었다고 했던 이사벨처럼 카린에게도 가장 긴 밤이 시작되고 있었습니다. 하지만 이건 시작일 뿐이었습니다. 15살 소녀의 용기, 변호사의 집념, 그리고 증언을 거부한 전문가. 과연 항소심에서 정의는 승리할 수 있을까요? 그리고 누르는 결국 자신의 과거와 마주하게 될까요? 스웨덴 드라마 아너는 실화를 바탕으로 명예살인과 성폭력 피해자들의 용기, 그리고 완벽하지 않은 사법 시스템을 다룬 충격적인 이야기입니다. 다음 편에서는 더욱 치열한 법정 공방과 누르의 선택이 펼쳐집니다. 이상 역방향이었습니다. 종이 내려앉은 이 방의 공기 속에 감춰둔 이름들이 숨을 쉬고 있지. 진실은 늘 가장 어두운 밑에 숨어 피해간 발자국을 붙잡으라 말해. 떨리는 손등 위로 밤이 번져와도 피할 수 없다면 끝까지 마주해. 무너진 마음 아래 가려둔 말들이 칼이 돼 날 깨워. 흔들려도 부서질 수는 없어. 오늘도 나를 겨눠 거짓을 베어내. 언더미 끝까지 내려가면 누구도 숨을 수 없는 자국이 남아. 두려워도 눈을 감지는 않아. 진실이 날 삼켜도 도망치지 않겠어. 차가운 탁자 위에 포개진 서류들 사이 누군가 버린 양심 검은 얼룩처럼 의심과 확신 사이 가는 선을 딛고서 되돌릴 수 없단 걸 이미 알고 있지. 망설인 시간 속에 더 깊어져가는 상처. 지켜야 할 이름 가슴에 새기며. 언더미 무너진 마음 아래 가려둔 말들이 칼이 돼 날 깨워. 흔들려도 부서질 수는 없어. 오늘도 나를 겨눠 거짓을 베어내. 언더미 끝까지 내려가면 누구도 숨을 수 없는 자국이 남아. 두려워도 눈을 감지는 않아. 진실이 날 삼켜
멈춰 있는다 해